bytet. Så följ med på järn på Torils ja, Fredrik och company kan jag alltså se. Nu ska vi se så jag får det rätt i övermorgon och i övermorgon morgon så får man väl se då. Strax så ger vi oss iväg på en udda resa. här i kanalen. Och dessförinnan så ber Vi lyssna på vad Kjell har att säga. Vi gratulerar, vi gratulerar. När man ska fira någon då ska man naturligtvis sjunga. Då är det sång på gång. Men det finns ju också postogram. 10 kronor per postogram tillfaller Radiohjälpen. Visste du att Radiohjälpen förresten varje år samlar in miljontals kronor för hjälp? till människor i omvärlden. Radiohjälpen samlar också in pengar till forskning kring våra vanligaste folksjukdomar och för stöd till svenska handikappföreningar. Och vet du, om du vill uppvakta någon kan du också göra det genom en gåva till Radiohjälpen. Eller varför inte köpa ett postogram som säljs på landets postkontor. Men du ska naturligtvis också sjunga. Vi gratulerar, vi gratulerar, vi gratulerar på din födelsedag. Jag ska inte ge mig på att försöka sjunga, men däremot så finns det finns ett alternativ till. Och det är då att kanske Skicka ett postogram med nyårshälsning till vänner och bekanta. Ni har faktiskt hela måndagen på er att göra en sådan sak. Nu i tvåan så fortsätter man fira Gösta Ekmans 40-årsjubileum som skådespelare och artist i det tredje programmet om och med herr Ekman själv. Här ska det bli en rysk film med engelsk titel, Bliss. Det där är ett svåröversatt ord som kommer från engelska, men som då i svenska motsvaras utav lycka av lycka. Vi ska få möta två systrar som lever i den lilla ryska bergsbyn Ivanikava. Och de är bortglömda av Ryssland och resten av världen.